Vi har ju kommit en bit i ett projekt då som vi kallar för klimateffektiv solenergi. Det är ett projekt som vi, Energikontoret i Storstockholm, projektleder och kör tillsammans med RISE och HBV som ju är allmännyttans inköpsorganisation. Och vi får stöd från Energimyndigheten som sagt. Här ser ni lite korta projektfakta helt enkelt. Och vi kör det här projektet under hela nästa år också. Vi har nyligen då gjort klart med två stycken samarbetspartners som ska hjälpa oss i projektet. Och det gäller framförallt det här som står under syfte 2, att utveckla och testa upphandlingskriterier för lägre klimatpåverkan från solceller. För det är en del av det som vi ska göra i projektet då. Vi har också ett syfte som är framöver här, att vägleda till optimerad drift och förvaltning av solceller så att solcellerna producerar så mycket el som möjligt. Bara lite kort bakgrund om hur vi har resonerat och tänkt och varför vi kom fram till det här, att köra det här projektet. Att solceller är ju en teknik som i allmänhet betraktas som någonting som ger minskad klimatpåverkan. Och det, vi instämmer ju absolut i att solceller är någonting som är en viktig del i klimatomställningen av energisystemet. Men många gånger har man inte riktigt skrapat på ytan egentligen vad som menas med det här med minskad klimatpåverkan. Så att vi tänkte att vi skulle försöka titta ännu lite djupare på det och hitta sätt att kunna skapa ännu bättre klimatnytta eller göra ännu mer utsläppssnål solenergi då. För vi vet ju alla det att solceller kräver inget bränsle och har inget avgasrör. Men å andra sidan, det är inte heller någon koldioxidinfångare som sänker halten av växthusgaser i atmosfären. Så vi måste titta på detta ur ett livscykelperspektiv. Och Mikael kommer gå igenom detta lite närmare. Men den korta svaret på frågan om hur det ser ut i ett livscykelperspektiv är ju att det är tillverkningsfasen som är där klimatpåverkan finns helt enkelt. Lite grann från transportskedet. Och sen i användningsskedet så är det där som vi får ut nyttan. Sen har vi en stor fråga också som vi egentligen inte berör så mycket i projektet. Och det är ju att ta hand om uttjänta solceller. Återanvändning, återvinning på olika sätt. Men vi har ju tänkt också, hur ska en fastighetsägare kunna göra skillnad? Hur ska beställare kunna göra skillnad i den här aspekten? Och då ser vi att det finns två stora spår egentligen här. Att det ena är ju att efterfråga solceller som har tillverkats med låga utsläpp. Och det andra är ju att försöka optimera för så hög elproduktion som möjligt. För då får vi ju en bra klimateffektiv solenergi eller utsläppssnål solenergi som man skulle kunna definiera lite förenklat på det här sättet då. Att minimerar vi utsläppen i ena änden och maximerar nyttan kilowattimmar solel i andra änden, då får vi ett väldigt lågt värde på koldioxidekvivalenter per producerad solel, och det är det vi vill komma åt i slutändan. Det finns ju en annan viktig nytta som solceller kan göra, och det är ju det att solceller kan vara en del av det som är med och så att säga, tränger undan och ersätter annan elproduktion som har högre utsläpp. Och det ser vi ju väldigt gärna att det ska ske, men just där har vi dratt en liten avgränsning i vårt projekt, så att vi har inte specifikt studerat det här skeendet i vårt projekt, utan vi tittar på det lite grann som jag beskrev nyss då, snarare om själva utsläppseffektiviteten då kan man säga. Vi har några lästips om man vill fördjupa sig i denna ganska komplicerade och svåra fråga. Hur ska man modellera effekterna av utökad solel i ett sammankopplat elsystem över väldigt lång tid? Det är ganska svårt faktiskt, men det är några som har försökt sig på det. Det finns lite verktyg att titta på det. Så bort med kolkraften hoppas vi på det. Bara kort så ni känner till projektets delar. Vi har nämnt att vi har gjort en kunskapssammanställning, en rapport som finns att hitta och läsa om ni inte redan har sett den. Det borde jag såklart ha haft en länk, men jag tror att den är relativt enkel att hitta om inte Michael har en länk i sin presentation strax här. Vi ska då utveckla upphandlingskriterier för solceller som tillverkats med låga utsläpp, och där har vi ett arbetsförslag framme och diskuterar detaljerna, hur vi ska göra detaljbedömningar i några frågor tillsammans med våra samarbetspartners, då, fastighetsägarna, innan vi går ut med skarpa upphandlingar som förmodligen blir under början av 2022 då, tror jag.
Och då ska vi, ja, det är då vi ska testa och utvärdera det här sättet att upphandla eller utvärdera i upphandlingar. Vi går vidare också sen och tittar på optimerad drift och förvaltning. För även om man då upphandlar solceller som har produceras med väldigt låga utsläpp, sätter vi upp dem i ett väldigt dåligt solläge som är skuggat i något dåligt väderstreck, så gör vi totalt sett ingen riktigt bra klimatkalkyl på det hela. Vi har dialog med intressenter, så vi tar gärna emot frågor och tankar och synpunkter längs vägen, och vi har en väldigt klok referensgrupp som vi pratar med längs vägen i projektet också. Och så vill jag bara flagga för att vi söker ju fler samarbetspartners på beställarsidan och fastighetsägare inom offentlig eller privat sektor som vill vara med och testa och ställa lite högre krav på solcellerna ur ett klimatperspektiv. Och där är då mina kontaktuppgifter. Jag ska lämna över till det mer intressanta kanske. Men innan dess så ska jag faktiskt också säga så här, att jag kommer jobba kvar på den här tjänsten och vara projektledare fram till och med årsskiftet. Sen ska jag byta jobb, så att den här tjänsten som projektledare för detta projektet, det kommer att bli ledig. Så passa på att söka mitt jobb på Energikontoret i Storstockholm. Så får man vara projektledare för det här roliga och intressanta projektet. Det kan jag faktiskt varmt rekommendera. Det var väl mitt sista medskick egentligen. Då ska jag lämna över till Michael. Tack, Anna, och tack Johan för introduktionen. Så jag tänker berätta lite vad som står i rapporten som jag precis la en länk till i chatten. Och det är inte bara jag som jobbat med den rapporten, det är i stor del min kollega Hanna Askamar. Och jag fick äran att presentera den här idag. Och jag representerar då RISE, och för ni som inte riktigt har kläm på vad RISE är och gör än, så är vi hela Sveriges forsknings- och innovationspartner och jobbar både med företag och akademi och med offentlig sektor att utveckla lösningar för en hållbar framtid. Och vi har faktiskt särskilt fokus på att stötta små och medelstora företag i innovation och sånt. Det är kanske inte alla som har koll på. Mer tänker jag inte säga om RISE just nu. Men det här, jag upprepar lite grann, bara för att vara extra tydligt från Johan, att syftet när vi tittade på litteraturen, vetenskapliga artiklar och även andra vetenskapliga rapporter, så var det inte då att få en exakt siffra på koldioxid per kilowattimme, men det var framförallt att få ett underlag för hur man kan ställa krav i upphandlingar och att identifiera vilka val av produktionstekniker eller andra saker har störst effekt på klimatpåverkan. Så vilka val borde vi aktivt göra om vi vill minska klimatpåverkan från solcellerna. Så det är det jämförelsen framförallt som varit intressant. Och om man då pratar om val, då kan man ju tänka på kisel versus tunnfilm. Men det finns också en hel del. Om man ser på kiselmoduler och de tillverkas, så finns det många fler processsteg än för tunnfilmssolceller. Så det finns också fler delar där det finns olika möjliga processer och möjliga förbättringspotential. Så att här ser ni en liten överblick. För man börjar med kvarts, alltså kisel, moren som grundämne från berggrunden, och sen gör om det så att man får ett höggradigt rent kisel, och det är sen en input till att skapa block av solcellskisel kan man säga, som man kallar för ingots. Och det är lite olika processer om man gör monokristallina kiselsolceller eller om man har för avsikt att göra multikristallina kiselsolceller. Och sen är det liknande, man gör tunna skivor av de här som man kallar för wafer. Man sätter på kontakter och gör lite bearbetning på ytorna, så får man cellerna och de sätter man sen ihop i en solcellsmodul. Så lite så att ni hänger med sen om vi tittar på olika steg framöver. Och om vi tittar då på klimatpåverkan då, så ska vi börja någonstans. Johan nämnde redan den största påverkan kommer från tillverkningsskedet. Men bara för att bekräfta det så vill jag visa de här siffrorna. Det här är ju relativa siffror då på klimatpåverkan från olika livscykelskeden för olika solcellspaneler, olika teknologier. Och det ser vi att den här gröna råmaterial och tillverkning är den största delen, framförallt på kisel.
tunnfilm, framförallt kadmium tellurium, har lite tagit lite lägre klimatpåverkan som vi kommer att se framöver också. Och det, då börjar ju andra skeden bli viktigare också, montering, installation, demontering. Men vi har valt att fokusera på de största effekterna, så det är råmaterial och tillverkningen. Här finns det ganska mycket information. Jag försöker ta det bit för bit. Här ser ni då en jämförelse av klimatpåverkan för olika modultyper, olika cellteknologier. Och jag har i rapporten står det absoluta siffror, men för att inte förvirra er nu, vi kan ha en liten diskussion om det senare, men vi har framförallt tittat på jämförelsen, så därför har jag satt relativa siffror här nu. Det som står här är lite, det är man har valt att jämföra här i den här rapporten där vi tagit där datan kommer ifrån, har man valt att jämföra allt med en modul, en tänkt modul från 2016. Alla de här siffrorna kan jag säga är baserade egentligen på äldre dataunderlag. Och sen har man tittat på, försökt uppskatta hur ser det ut med dagens moduler. Så det är inte, det är uppskattade bedömningar. Men det här var en rapport där det är en sällsynt eller det är det. Där det gjordes sådana uppskattningar på hur det ser ut på dagens, också gjordes på många olika varianter. Så det gäller ju att jämföra där antaganden är liknande i övrigt, så att man inte jämför olika studier som har gjort helt olika, räknat på helt olika sätt. Så därför visar vi dem här. Och så finns det några där det står bästa, och det är egentligen det man tänker är den bästa tillgängliga teknologin det här visst år. Sen står det vad det är för solcellsteknologi. Mono är ju monokristallin kisel då. Det var så tunnfilms här. Och sen står det i parentes verkningsgraden för modulen. Som ni ser så finns det två stycken bifacial moduler med. Och de antas fånga upp 10% mer ljus på baksidan. Så lite där jag kan börja. Här ser ni återigen, om vi jämför i stort sett dagens dieselmoduler, då, de här tre med tunnfilm, så ser vi att framförallt kadmium tellurium är då betydligt lägre än kisel. Skillnaden med SIX är lite mindre, men även den har lite lägre än dagens solcellsmoduler, kiselmoduler ska jag säga. Om vi går in lite mer i detalj i kiselmodulerna kan vi säga här finns ingen jämförelse. Här har vi den gamla multikristallina som egentligen är lite energisnålare att tillverka jämfört med då dagens standard och dagens bästa tillgängliga PERC monokristallina solcellsmoduler. Och där ser vi att i och med att verkningsgraden, man får upp dem och teknikutvecklingen, så är ju dagens monokristallina moduler har i alla fall en lägre klimatpåverkan per kilowatt än vad lite föråldrade multikristallina moduler har. Och det hänger ihop med, även om det går åt mer energi, så hänger det ihop med skillnaden i verkningsgraden. Och så är det också om man skulle jämföra en lite föråldrad monokristallin eller en icke-PERC monokristallin cell med en PERC cell, så är det visserligen så att få en PERC-cell så krävs det lite några extra steg i tillverkningen, så det ökar lite klimatpåverkan, men framförallt får man en ökad verkningsgrad, och det är den största effekten som gör att klimatpåverkan, alltså koldioxidekvivalenter per kilowatt peak-effekt, är lägre. Vi kan även titta då på bifacial solceller, alltså dubbelsidiga solceller där man även använder baksidan på modulen för att fånga upp solljus och omvandla till el. Och där är det något liknande. Det är lite ökat klimatpåverkan från tillverkningen i grunden. Sen är det beroende på hur stor vinst man får, hur mycket solljus du fångar på baksidan, om du hamnar bättre eller sämre än en vanlig PERC-modul till exempel. Så i det här fallet med 10% så ser ni att så är klimatpåverkan lite högre än den bästa tillgängliga enkelsidiga PERC-modulen. Men jämför vi med en standard PERC-modul så från 2020 så är det i paritet med det. Och skulle man få en högre procent? Om bifacial här, undrar om vi tänker vi rätt här nu? För att nu är det ju på kilowatt peak i jämförelse här, och solljusinstrålningen skulle ju ha betydelse för en kilowatt timme jämförelse, va? Ja, precis. Men man har ändå
gjort en antagande om 10% mer då. Men precis, om den blir större, den effekten, så kommer vi ju, beroende på hur stor inställning från baksidan du har, så har du absolut potential att hamna på lägre klimatpåverkan per producerad kilowattimme med en bifacial modul jämfört med en monofacial, en enkel CD. Det är bra, tack. Jag ska inte öka förvirringen mer. Nej, men ingen fara. Så är det. Sen finns det andra, eller sen finns det även en framåtblick till ungefär 5 år fram i tiden, vad man förväntar sig, hur skulle modulerna kunna vara då, så ser vi att det finns ett utvecklingspotential här framöver att få ännu lägre klimatutsläpp från CCL-moduler framöver. Och man har även jämfört en heterojunction CCL-modul, och även den ligger lägre än dagens PERC-moduler. Så ser det ut ungefär. Och om man tittar då, varför finns de här utsläppen? Då ser man att den största delen av det hänger ihop med elanvändningen i produktionen. Så bara för att säga här är det samma relativa siffror. Det ni ser i grönt, samma staplarna som på förra bilden, klimatpåverkan, och sen i rött, energianvändningen. Också relativt den här base case, eller multikristallina modulen. Och vi ser att det är ganska likt. Jag säger bara för att betyda att det är energianvändningen vid tillverkning som är den största källa till växthusgasutsläpp. Och därmed blir det också väldigt viktigt vilken typ av el, vilken elmix som används vid tillverkning av solcellsmodulerna och de olika stegen i hela skedet. Så det är ganska avgörande. Och då finns det då ett antal. Om vi tittar lite mer framåt på sånt som kanske inte är riktigt tillgängligt eller så vanligt än på marknaden, så finns ett antal teknologier som skulle kunna förbättra ytterligare. Dels finns det lite olika sätt att framställa det här höggradiga kislet. Och vanligtvis kallar man det för solar grade, men det finns också en annan variant, kallad för upgraded metallurgical graded, som har lite lägre renhetsgrad, så du får något lägre verkningsgrad på solcellerna, men samtidigt jämfört med den här vanliga processen så är det ungefär 50% lägre klimatpåverkan från den, och den här tillverkningssteget är ganska relevant. Också om vi tittar på monokristallin kisel så finns det också, och det här finns ju lite på marknaden. Det finns något som man kallar ibland för quasi-mono eller cast-mono eller monoliknande celler. Det är egentligen någon slags hybrid mellan multikristallin och monokristallin kiselceller, kan man säga. Och där finns det en stor energivinst att göra. Så ungefär 80% lägre energi. Om man använder den där tillverkningssteget istället för den klassiska för att göra monokristallina celler, då får du något lägre verkningsgrad. Så därför jag har inte sett någon studie för att få en slutlig jämförelsetal för klimatpåverkan per kilowatt. Men vi vet i alla fall att det är en stor steg här. Och det här steget är ju en som har en väldigt stor energianvändning. Så det här kommer ha en stor effekt om man kan använda de modulerna. Ja, sen finns det sånt att jobba med att minska spill och att använda tunnare celler. Så det finns ytterligare några varianter här som kan bidra till att vi får ännu klimateffektivare solcellsmoduler. Sammanfattat här resultaten från vår studie så ser vi att störst växthusgasutsläppen från solcellsmodul livscykel själv i tillverkningen. Vi ser också att den största faktorn i det här är den elen som används, elmixen som används vid tillverkningen. Ser överlag att kiselmoduler har större klimatpåverkan än tunnfilmsmoduler, även om skillnader mellan olika tunnfilmsteknologier varierar. Vi ser att monokristallina kiselmoduler i grunden tar mer energi tillverkning av multikristallina, och lite beroende på verkningsgraden då, var de hamnar om man jämför per kilowatt. Nya teknologier såsom PERC, som egentligen är dagens standard solcell eller mindre, de minskar klimatpåverkan jämfört med aluminium backside field solceller för att de ökar verkningsgraden. Och tittar på dubbelsidiga CISO-solceller, så om man får en betydande andel inställning på baksidan så kan de bidra till att man får en minskad klimatpåverkan per producerad kilowattimme då. Sen kan man även få nytta om man har flexibla och eller ramlösa moduler, om man
det beror på hur mycket glas och aluminium som används, som båda är ganska energiintensiva. Som jag nämnde, det finns några andra teknologier som skulle kunna bidra till ännu lägre klimatpåverkan och även bara vanlig liksom, effektivisering av tillverkningsprocesserna. Jag tycker att om man har i övrigt likvärdig tillverkning så är det produkter som ger en högre elproduktion, till exempel genom högre verkningsgrad eller bifacial, de ger högre produktion för att fånga in. Genom att fånga in mer ljus så är det de att föredra. Och i och med att det är svårt att säga exakt om den ena solcellsmodulen kommer ha en mycket längre livslängd och en mycket lägre degradering, ja eller nej, så är vår rekommendation att man jämför klimatpåverkan per nominell effekt och för att undvika risker med att anta olika, ja, olika degraderingsgrader för olika enskilda modulteknologier eller modulfabrikat. Vårt tips, nu ser jag att det är en fråga från Daniel om det här glaset jämfört med cellerna. I och för sig är det här då en jämförelse av glasmoduler utan ram, glasfoliemoduler med ram. Så här ser ni glaset grönt och ramen gult. Det här är baksidan. Men det här är bara, och det är då övriga delar av modultillverkningen. Det här är bara modultillverkningens steg. Och den, om vi tittar på samma studie, så ser vi att modultillverkningen står för ungefär en fjärdedel bland något mer av den totala klimatpåverkan från tillverkningen. Jag tror att det är en del av. Jag kan se att det kommer fler frågor. Jag tar min sista bild och sen kan vi släppa fritt lite. Och det här är en liten framåtblick. Vi vill ju jobba med utvärdering, upphandlingar med det. Och jag har tittat och sett att det är ett arbete på gång i Europa med ekodesigndirektiv. Antagligen kommande krav på redovisning av klimatpåverkan från tillverkning. Men det ligger några år bort, här väl bedömningen. Så det som finns idag är en förenklad klimatbedömning som man använder i Frankrike i offentlig upphandling. Och det vi jobbar på just nu är att göra några mindre justeringar där, till exempel att lägga till effekten av aluminiumram eller inte. Och sen använda det här och göra den användbart i offentlig upphandling. Och det finns några kritikpunkter, det kan ni läsa också i rapporten, men jag tycker ändå att det är bra att bygga vidare på någonting som finns, som har använts i handlingar och som också ger en lite mer tydlighet till branschen i hur vi gör. Så det är en lite framåtblick, och där tänkte jag avsluta min presentation. Och så har vi tid för frågor. Men jag kan läsa frågor. Jag såg när det började komma in här. Den första frågan handlar om vilken livslängd vi har räknat på. Ja, precis. Och nu har vi inte själva räknat. Alltså vi har tittat på olika studier. Och genom att vi framförallt har tittat då på koldioxidekvivalenter per kilowatt toppeffekt, så har vi inte antagit någon livslängd där. Men på ett sätt, genom att använda den, jämföra de siffrorna, så säger vi att i alla fall på något sätt säger vi att livslängden kommer att vara jämförbar mellan olika teknologier. Vi har inte gjort någon, vi har inte sagt att vi förväntar oss kortare livslängd för den här teknologin eller än den här. Men ett standardvärde för den här typen av jämförelser skulle vara, vad är det? Ja, 30 år är ganska vanligt, ibland så är man 25 år. En till fråga, har det någon betydelse om tillverkningsel kommer från förnybart eller kol? Ja, men visst har det. Det korta svaret är väl ja, precis. Det har en stor betydelse. Det har kanske, jag skulle säga att det har den största betydelsen ja. Av alla. Sen var det en specifik fråga från Bengt här om en av de varianterna som fanns med i något av diagrammen, tror jag. Om det är First Solar's cadmium tellurid med 18% modulverkningsgrad, de som är utan bypass-dioder och som därmed blir mycket skuggkänsliga. Vet du vilken specifik produkt det är som är använd i studien? Nu är det 100% säkert, men jag är ganska säkert. 90% skulle jag säga att det är First Solar's, för de brukar var mycket involverad i de här och har haft uppdaterade siffror. Så jag tror att det är First Solar's. Det var Bengt här. Jag tänkte, de modulerna är vanliga i solcellsparker.
Men haken med dem är, eftersom de är utan bypassdioder, så är det väldigt mycket att tänka på för att undvika skuggning. För skuggar man en enda cell så påverkar man hela systemet. Så de är ju direkt olämpliga på fastigheter skulle jag vilja säga. Precis. Sånt behöver man ju ta hänsyn till då om man ska ge rekommendationer. Ja, sen finns det ju andra tillverkare för gammalt tellurium och Men då har de inte 18% utan då är det lägre verkningsgrad. ja, precis, då är det i många fall lägre verkningsgrad, så det påverkar ju. Så därför är det en viktig poäng. Man ska alltid ta hänsyn till, alltså precis, energiåtgången för en viss modul med ett visst antal celler eller teknologier ganska jämnt, oavsett om du lyckas få en högre eller lägre verkningsgrad, om det är i övrigt samma teknologi. Så därför är det alltid viktigt att man har båda uppgifterna, och det är alltid en fördel om man har högre verkningsgrad på samma teknologi i övrigt. Sen var det en avgränsningsfråga också från Bengt om resten av de komponenter som ingår i ett solcellssystem där lägre verkningsgrad kräver mer material per kilowatt. Precis, och det har vi inte tittat på, men det kan ju vara en ytterligare anledning till att kanske ett tunnfilm som i regel har lite lägre verkningsgrad än kiselmodulerna har en lite större andel av klimatpåverkan på installation och andra delar, monteringssystem, växelriktare och så vidare. Daniels fråga om glaset har vi besvarat, men sen kommer en fråga från Urban. Hur stor del av total påverkan har de olika ingående komponenterna? Ja, precis. Och det finns det lite. Här kan jag säga att man får ibland lite olika varianter, men jag har någon bild här där vi kan se, vi kan bara plocka skillnaderna mellan de här, framför allt om vi tittar på de här sista två. Det är framför allt bara vilken elmix som används, om det är spanskt eller kinesiskt. Men vi ser ju här då, i det här fallet, att modulen är ungefär 25%. Men här, och en stor del är liksom tillverkningen av kiset. Men här har jag sett lite skillnader mellan olika studier också, så att jag kan bara ändra vidare till en annan. Där ser man lite. Alltså dels hänger det ihop med verkningsgrader. Sen tror jag att fördelningen mellan stegen, ibland uppdelningen är lite olika kanske. Det man kan säga att kiseltillverkningen är en ganska viktig del. Ingår tillverkningen framför allt om det är monokristallina moduler eller solceller så är det stort. Wafer och cell har mindre bidrag och modulen. Här är moduleffekten ganska liten. Det varierar lite på olika studier. Därför har vi framför allt valt att till exempel om vi tittar på PERC mot något annat jämfört mellan samma studie och de delarna då. Men ja, överlag kan vi säga att kiseltillverkningen och inklusive ingot en stor del och även modultillverkningen är relevant. Bra, det kommer in fler frågor. Mikko frågar hur stor del av klimatpåverkan kommer vid själva framställningen av cellerna jämfört med montering av dem i panelerna? Det finns många europeiska tillverkare som stoltserar med att de tillverkas i Europa, men de använder solceller tillverkade i Kina. Klimatpåverkan bör fortfarande vara hög då, antar jag. Antar han rätt? Om man ser den här studien så är ju ungefär hälften, ja, för en glasmodul utan ram är det ungefär hälften, annars är det ungefär en tredjedel på klimatpåverkan som kommer från annat än glas, baksida och ram. Och det här är, hela den här stapeln är då kanske en 25-30% av påverkan. Så det här handlar om en 10% kanske där. Sen är det klart att i det absoluta gör det lite skillnad om du har också då glas eller aluminium från Europa. Men den större påverkan är nog kanske egentligen inte cellerna, men framför allt var kisel och ingotsen har tillverkats. Jag har en bild också på hur marknaden ser ut, var tillverkning sker för olika steg. Det här är ju, förutom solcellsmodul inkluderar väl tunnfilm, men annars är det bara kisel. Moduler. Och så ser vi att
wafers, framförallt wafers, tillverkas nästan utesluten i Kina. Det är några, ungefär 5-4% i andra länder. Även CISO-celler är det mycket kinesisk tillverkning. Andra länder, Sydkorea, Malaysia, Asien och inte särskilt mycket Europa här. Däremot så finns det, om man tittar på CISO-råvaran och även ingottillverkningen, finns det en del i Europa. Även där är ju Kina dominerande, men ni ser Tyskland har ändå en betydande andel här. Det finns även tillverkning i Norge som ingår i övrigt här. Det har varit lite olika uppgifter, så i vissa stater här ingår, kan europeiska länder ingå i övrigt. Ibland står det en separat del för Europa. Men det är lite så det ser ut. Och jag skulle säga att de här tidiga stegen, kislet och ingottillverkningen, som ofta hänger ihop, det finns ingen separat data, har jag inte hittat för det. Men de är mer avgörande. Så kommer kislet från Europa, men tillverkningen av cellerna har skett i Kina, och sen har man satt ihop modulerna igen i Europa, så är det tydligt bättre än om även kislet kommer från Kina. Men det stämmer att modultillverkningen har en begränsad effekt. Det är bara en del av 25-30%. Bengt, här en kommentar till den där högra delen angående mono och multi. Mm. Multi är väl på väg ut, så om några år så kommer det väl bara att vara mono. Ja, det är väl förväntningen. Sen vet man inte, för några år sedan så sa man att mono, det var nästan allt multi. Men som det ser ut nu så förväntar man det. Vi har fler frågor i chatten. Mattias har gett ett exempel från ett projekt som Fiskarheden Villan har byggt med ramlösa solcellsmoduler på, och anger sedan att energiåtgången vid tillverkning av aluminiumramen runt en panel är 32 kWh. Hur ser ni på ramfria paneler versus enkelglaspaneler? Var frågan. Ja, precis. Det tänker jag att jag har visat egentligen i den här bilden om baksidor och ram. Ja, det här påverkan i för sig beror det på då, ofta är det då dubbelglasmoduler som är alternativet. För det här bygger på den här vinsten som man kan få, bygger på att man inte behöver extra monteringslösning i övrigt. Så liksom bara man flyttar aluminiumet från modulen till monteringssystemet, så förstår ni alla att det inte tillför någonting sånt. Men det finns en klimatvinst, men så måste vi komma ihåg att den här stapeln är bara modulprocessen, så det är bara en fjärdedel ungefär. Det var lite följdfrågor om det här med glas. Dels om det finns olika glasframställningsprocesser, det har vi sett några skillnader, och det här med tjockleken på glaset, att glasmoduler förutsätter väl betydligt tunnare glasskivor. Så det var två följdfrågor om glas som vi kanske kan fånga upp direkt. Ja, precis. Och det ser man ju, att det är tunnare glasskivor ser man ju i jämförelsen här. Vanlig, en med glaspolymer brukar 3,2 mm i regel. Medan glas är ofta 2 gånger 2 mm. Så det är ju skillnaden här. Så ja och nej, de är tunnare, men de är två skivor, så det blir totalt sett tjockt mer glas. Så trad blir det mer, men i den här studien såg man då ungefär samma påverkan från den. Men vinsten är då att man, om man inte behöver aluminiumramen. Och ja, nu har vi inte tittat i detalj på det. Jag har sett kationer på att härdat glas har en skillnad. Då måste man ju värma upp glaset, så det går åt en del energi. Så det är härdat glas har ju högre klimatpåverkan. Vi har inga detaljsiffror på det i rapporten. Nej, det har vi inte i rapporten. Sen måste man ställa det till, ja, skulle det bidra till att det är lägre risk att din modul går sönder under livslängden, så måste man ju egentligen ta hänsyn till det också. Men så jag kan inte riktigt uttala mig om de effekterna. Klockan är 9 och Anna kommer in i bild här. Jag tror att det betyder att det är kanske dags att avrunda.
Jätteroligt med alla frågor. Synd att vi inte har, eller inte Michail och Johan hann besvara alla. Stort tack för att ni tog er tid och berättade om den här superspännande rapporten. Tack ni som kom också. Och ha en fantastisk helg allihop. Hej!